Det är både tekniskt och ekonomiskt möjligt att minska klimatpåverkan kraftigt. Många av de första viktiga stegen är dessutom ekonomiskt lönsamma redan på kort sikt. Det visar en rad studier där rapporten från den brittiska ekonomen Nicholas Stern kanske är det första och mest kända exemplet. Varför går det ändå så trögt? Vilka krafter i samhället och inom oss själva försvårar klimatomställningen? Vad är det som blockerar handlingskraften? Människans närsynthet och kortsiktighet i all planering är källor till tröghet. Få processer är så globala och långsiktiga som klimatförändringen. Våra politiska och vardagliga val ger klimateffekter långt in i framtiden eller tusentals mil därifrån. Dessa avlägsna negativa effekter måste vägas mot den omedelbara nyttan. Men människan har svårt att hantera långa avstånd mellan orsak och verkan i både tid och rum. Klimatsystemet är en av flera gemensamma globala tillgångar, Global Commons, som bara kan bevara och utvecklas genom internationellt samarbete. Trots att internationella samarbetet har utvecklats kraftigt det senaste seklet saknas ännu fungerande modeller och handlingsplaner för att hantera gemensamma utmaningar. Samtidigt motverkas det internationella samarbetet av tilltagande nationalistiska strömningar på flera håll i världen. Inför det hot som närsynthet, kortsiktighet och nationalism utgör behöver vi tillsammans odla vår fantasi, kunskap och medkänsla. De avlägsna eller framtida konsekvenserna av vårt agerande behöver bli så verkliga för oss att de påverkar våra val här och nu. Intressekonflikter och fördelningseffekter är en annan orsak till politisk tröghet. Även förändringar som sammantaget leder till stora förbättringar kan medföra att enskilda grupper och företag drabbas av försämringar. Så länge många företags lönsamhet är beroende av fossila bränslen finns starka motkrafter mot förändring. Under lång tid har det som skulle kunna kallas det fossilindustriella komplexet bromsat utvecklingen av förnybara energikällor och en avveckling av fossilbränslesubventioner. Solcellsproducenter och andra företag som tagit fram teknik för klimatomställning är ännu för svaga för att på allvar kunna balansera de som har intressen att bevaka i den rådande ordningen. Avveckling av stöd till fossila bränslen är mycket lätt att motivera i princip, men skapar i praktiken förlorare på kort sikt. Förlorare som har skäl att motarbeta förändringar. Ett närliggande exempel handlar om människor på landsbygden som är beroende av bil och som drabbas negativt om biltransporter blir dyrare. Hänsyn till den grupp som förlorar på en förändring bör inte tillåtas blockera hela förändringen. Istället bör man, när så är befogat ur ett fördelningsperspektiv, söka vägar att kompensera de som missgynnas av förändringen. Trögheten kan också bottna i ett allmänt motstånd mot förändringar som i sin tur bottnar i en rädsla för det okända och en ovilja inför förändringar som upplevs som påtvingade. Människan är i och för sig en nyfiken varelse och innovation är ett honnörsord i ett modernt land som Sverige. Vi välkomnar gärna förändringar som vi uppfattar som frivilliga. Förändringar som upplevs som påtvingade tenderar vi däremot instinktivt att motsätta oss, även om vår tillvaro egentligen förbättras av dem. Men om förändringen ändå genomförs och innebär en rejäl förbättring, tenderar vi oss att anpassa oss och acceptera läget ganska snabbt. Få människor längtar väl tillbaka, till exempel idag, till den tid när det var tillåtet att röka på restauranger. Vi behöver reflektera tillsammans över vilka förändringar vi har erfarenhet av och vilka förändringar vi vill bidra till.